sugen på. What the hell? Alltså jag hade inte dött där om det hade varit såna här jävla plankarna som fastnar i barrikaden. Jag kunde inte säga ett skit. Ja, men de som stannar där även fast de är bortskjutna. Ja, de som fucking fastnar bara när man slår sönder så bara ändras det inte. Så jävla drygt. Han kuckade den, oh my god. Han är Sledge, vilken jävla tryhard bitch boy. One friendly operator remaining. Jag ska spana main entrance, ash rush, let's ash rush I mean. Man är i gymmet, vad så jävla drygt då. Varför gymmar inte du, Sigge? Gymkort. Har du inget gymkort? Nej. Men varför börjar du inte gymma då? Du kan göra det senare. Jamman! Jag får ett gymkort senare, men vi har inte gjort det än eftersom mamma är på Gotland. Vi har varit på ett sjukhus här just nu. Över sommarlovet. Min bror ska till Gotland om typ någon dagar. Pappa ska dit i morgon eller övermorgon. För att vara där med mamma några dagar. Det är ju chill, det är ju chill. Ja man. De har castle. I know. Oh, you know. You think you're better than me, you fucking cunt. Yes, I do. Kom, push him on my. Ja, oh, kom igen. Aj. Lill you dumb. Oh shit, jag tror det var någon av lampjävel. Eller, they're already dropping like flies. Akta Mossy. Han sa att den är så jävla overpowered. Mossy in i rummet. Han pikar bakom. A lot of shits. Flash out. Bend down. Like that. Jag med Capcom. Oh my god. En Capcom. Great start to the video. Not really. One friendly operator remaining. Operator standing.
ska inte kicka någon. Ingen av vad fan ska spela det. Ta bort Kavera. Nej, jag tar inte Kavera. Jag tar... I take Dock. Dick. I mean... Could you... Jesus. Fucking move, you dumbass. Din force är under vägen med mig. Sigge, reinforcer denna vägen med mig. Sätt en hel grej där, om du har den, bra. Ja, det har jag. Jag hörde en liten pist där någonstans. Playing my trump card, hörde du det? Alltså, det är någon laggar extremt mycket. Alibis voice line, jag tror det stod playing my trap card. Om du kollar längst ner stod det playing my trump card. No joke. Jesus Christ, jag nådde kilon. MP5-man är inget jävla stabilt vapen alls. En var precis utanför och gick. En backe där utanför. What the fuck? What the fuck? Det var ingen... Va? Va? Alltså, what the fuck? Jag laggar så mycket. Fuck off, alltså. Vad hände med min auto-aim? Jag fattar inte. Till och med killcammen så var det tre... Nej, det var 0,5 frames per second. Ja, vi vann en runda. Vad är det som händer med dessa joysticksen alltså? Jag pallar inte. Det är kanske bara denna som mässar upp. Jag har bara satt en röst. Jäklar, du 64 dagar med i flygkön. Innan hade vi 300. My record is 4. What? Ja. We need to locate a bomb. Va? Ja. Ja. Din tvätt är klar om 20 minuter. Okej. Good to know. Va? Good to know. Jag ska inte gå längre med. Vänta. Aj. Så. Tack. Eller så hör jag bara pipandet. Nu känns mina six lite... Ja. Fucking mossy.
Så jävla original. Sigge, du står AFK. Jag vet. Why? Kolla det samt på Instagram medan jag väntar ut drone face. Boy, do I have noticed. Var är han någonstans? Kommer du, Sigge? Han måste ha rushat ut. Ja. Öppet här. He was a wiener and ran. Jag tänker bakåt. Aj. Jag hade skölden uppe. Har du Pro League-grejen? Nej, jag gick igenom, men ja. Oh, där bak, akta. Kan du täcka mig genom dörren? Jag måste ladda. Ja, du bara pushar in, okej. Okay. Oh, mannen! Hate my life. Why did I push? Let's see some of this intense gridlock gameplay. That's intense. Va? Puerto Rico. Du var ett headshot. Look at this dude. Han bär sitt bälte som en, som att han är någonting. This fucking sucks. Ska vi se hur trash denna matchen går då? Det går säkert bättre. Förmodligen inte, men okej.
Måste ha licens lite dock. 34 gånger bra. Jag tror det var du som runnade fuset över Jesus Christ. Gud, jag ser ut som jag har typ knarkat ner mig själv. Sigge! Vad är det? Rör du dig? Två recruits, en produce. Jag bara kollar på din drönare. Min drönare är död. Never mind, you died. Oh my god, I'm in barbed wire hela dörren. Det var minus tre barbed wire bara vid dörren. Like the spawn peekers. Visste det. Det är alltid en. What is happening? Vill du pusha tillsammans? What the fuck? Vänta, va? What the fuck? Ah, B. Här kan du se oss. Alltså, det spelet går inte bra för oss. Fan vad de ska vara jobbiga då. Det är bara cash och herregud. Nej, varför ska det vara så toxic med kicks på PS4, herregud. Fapsen är toxic. Så det är en person till vänster om det, din jävla idiot. Hallå. Hallå. Han kan se exakt vad han är med sig. Oh, because he's fucking retarded. Jag ska se vilka levlar det skulle ha. Herregud. Level 50. Level 44 koppar 1. Toxic dibs. Han level 14. Rips, okay. Ashes, mamma. Vilka jävla trash cans. Ja. The box. Min sista ville bara visa mig någonting. What do you need me for to blow up? Nej. Fuck vad de ska vara. Oh my god, fuck you.
orkar inte. Det går bra idag då. Kill teaman. Nej, så kan fan du kommer du vinna åker. Bra för tanskarna. Spela var en sån fucking hur. Ska vi bara ta